Hej, det är måndag. Det är vloggdags. Det gör ont i min hals. Hur mår ni då? Jag låter som en get. Låter dock jävligt skrovlig och cool när jag sjunger, vilket är nice. Give a little time to me or burn this out. We'll play hide and seek to turn this around. Jag ber om ursäkt på förhand att jag låter lite konstig i min hals, men jag har varit så här sedan jul. Och jag ska springa Göteborgsvarvet om 2 månader och jag kommer dö! Skönt! Jag är dock lycklig för 2 saker idag. De här och det här. Det är en katt som purrar. My baby. Det är en virtuell katt. Jag kan härmed dö lycklig. Idag tänkte jag berätta för er om en grej som hände när jag var liten. Tror jag var typ 8-9 år och gick i lågstadiet hemma i Landvetter. Och innan ni får höra den här historien vill jag bara säga att jag gillar barn. Men ibland är barn inte så jävla smarta. Barn är elaka helt utan anledning. Barn ljuger fastän de är sämst på det. Barn äter fucking snö. Och 8-åriga Klara hörde lätt till gruppen av barn som inte var så jävla bright. Jag gick alltså i typ 1:an och var ute på skolgården på rast. På skolgården fanns ett förråd och bakom det här förrådet fanns en buske med konstiga mörkröda bär som till och med 8-åriga Klara var intelligent nog att inte stoppa i munnen. Men så på en rast så var det någon som kom på att om man tog ett bär och stack hål på det så gick det att klämma ut en röd saft som gick att måla med. Så vi var typ 5 barn som tog varsitt bär, gjorde ett litet hål, klämde lite och började rita på första bästa lediga yta. Det vill säga förrådsväggen. Någon gjorde hjärtan, någon gjorde streckgubbar, men plötsligt så ropar någon: "Hallå, färgen går inte bort!" Vilket lägligt nog yttrades i samma sekund som jag avslutade det sista A-et i Klara. Thank you. Så vi sprang därifrån. Som man gör. På samlingen dagen efter så hade våra fritidsledare ett allvarligt snack med alla elever på hela avdelningen om att någon eller några klottrat på förrådsväggen, att förrådet skulle behöva målas om och hur allvarligt detta var. Och eftersom jag var 8 år och hade 0 livserfarenhet så var jag övertygad om att det var Guantanamo nästa för min del. Och jag var aldrig den busiga heller. Om jag någonsin fick en utskällning så skämdes jag i ett halvår. Hur som helst, någon frågade om de visste vem som hade klottrat, varpå ledaren svarade nej och att om någon visste skulle de komma och berätta. Någon annan frågade vad som hade klottrats och ledaren bara: "Hör du Linda, det är allt möjligt. Det är hjärtan och det är gubbar." Och så står det Klara med stora bokstäver. Och här kände jag mig ungefär lika utstirrad som om Elvis återuppstått, traskat in på Ica och köpt en påse ostbågar. Men vi tror inte att det är du, Klara. Nej, det var det inte. Nej, vi tror inte att någon skulle vara så korkad att man klottrar sitt eget namn med permanent färg. Så nej kompisar, mitt intellekt har inte alltid skinit bright like a diamond. Jag slapp bekosta målarfärg för ett förråd för att jag var korkad. Fett nice! Länge leve korkskallighet. Jag har ingen aning om varför jag berättar det här, men jag kände att det var en kul liten historia och nu har ni fått ta del av den. Och nu kanske inte ni mår så dåligt om ni är korkskallar allihopa. En gång kallade jag min kompis för korkskalle. Hon trodde jag sa gurksäl. Okej. Jag vet inte, jag har verkligen ingenting mer att säga idag. Ni får ha en jättetrevlig vecka så ses vi nästa måndag som vanligt. Ta hand om er fellow korkskallar. Hej då!